Jag heter Susanne Hedberg och kommer från Volvo Group. Det är en väldigt stor fråga. Vi är ju en global koncern. Vi har 100 000 medarbetare över hela världen. Vi har verksamhet i 19 länder och säljer på 190 marknader. Så det är ganska svårt att göra en uppskattning över hela världen. Men om vi håller oss till svenska marknaden så är just nu behovet, eller där vi har svårt att hitta kompetens, är mycket ingenjörer. Och det är klart, eftersom vi är ett ganska ingenjörstungt företag, tekniktungt företag. Och då är det framförallt elektronikingenjörer. Vi vet ju också hur demografin i Sverige ser ut, att vi har ju en stor pensionsavgång på våra 40- och 50-talister. Där ser vi också att vi kommer att behöva all typ av kompetens framöver. Så att, och vi går bra, vi växer, så att vi kommer att behöva rekrytera framöver. Den börjar ju med att behov finns av en olika anledning såklart, att man behöver tillsätta en person och då har anställande chef och deras HR-person en diskussion omkring vad behöver vi för profil. Utifrån den kravprofilen gör man sedan en annons och i vår koncern så är det ganska mycket annonser som går ut intern på vårt intranät. Men om man behöver rekrytera externt också så kommer den ut på volvogroup.com-sidan. Vi använder också väldigt mycket LinkedIn och även Arbetsförmedlingens hemsida mycket när det går ut externt. Det som händer sen är såklart att man får in ansökningar och där gallrar vi som rekryterare, hjälper vi dem bland till när det är externa annonser, för då är ganska många som söker, med att se på att personerna har rätt utbildning och rätt bakgrund och rätt matchar kravprofilen helt enkelt. Och då är det då anställande chef som har första intervjun sen på ett utvalning. Vi kallar den för en lång lista, kanske upp till 8 kandidater man träffar först. Sen när man har valt ut de sista kandidaterna, 2 eller 3 personer, så brukar de skicka dem till assessment. Och det är där jag kommer in och mina kollegor. Och då gör vi en personlighetsanalys och ibland gör vi även kapacitetstest på utvalda kandidater. För att göra en personlighetsbedömning, och då är det ju för att matcha personerna till den här tjänsten. Sen väljs man ut. Man får ett erbjudande av anställande chef och ett avtal. Och sen så bestämmer man när man ska komma ombord och sen så får man komma till Volvo såklart och vara anställd. Med allt vad introduktionsprogram och så handlar. Ja, den första intervjun är ju anställande chef som har till 99,9%. Det är de som tar den första intervjun. Och det är ju för att det är de som kan tjänsten. Det är ju de som vet hur gruppen ser ut och vad de har för behov när det gäller kompetens. Så det är alltid anställande chef. Och ibland är det tillsammans med deras HR-BP då, som det heter, Human Business Partner. Och ibland gör de det själv. Så det beror på. Är det en chefsrekrytering, då är nästan alltid deras HR-BP med. Är det en specialist så är det nästan alltid chefen som kör den själv. De allra flesta gångerna är det ett personligt möte, men i och med att vi är en global organisation så kör vi har ett internt system som heter Link i Microsoft-baserat system. Så vi har ju mycket telefonintervju såklart via Link om vi har verksamheter. Vi har mycket globala chefer som har både personal i Frankrike och i Indien och Curitiba i Brasilien, och då sker ju ofta den intervjun där på Link eller videokonferens. Som student vill man såklart höra att utbildning är viktigt, och utbildning är jätteviktigt. Såklart det är grunden för där du börjar din karriär. Men drivkraft, motivation och potential är från mitt perspektiv, med min bakgrund, nästan ännu viktigare. Jag tror att om man har en akademisk nivå, att man har van att lära sig saker, så är det bra. Men en vilja av att lära sig ett nytt jobb och suget efter det här att faktiskt växa i en roll, det är ännu viktigare. Ja, först så krävs det ju att man faktiskt är inne på vår hemsida och letar efter annonser. Jag tycker också det är jättebra att man vid möjlighet tar kontakt med oss när vi är här, till exempel på Volvo-dagen eller när vi syns på Gadden och så vidare. Och pratar med oss och så, tar kontakt. Men det är ju framförallt vår hemsida vi kommer hänvisa till när det gäller att man ska hitta till oss, som man säger.
Sen så finns det många vägar in till oss. De allra flesta studenter kommer ju in via sitt exjobb, sommarjobb, praktik, scholarship och så vidare. När man är helt nyutbildad så är det ofta de vägarna in. Eller via bemanningsbolagen. För där är det faktiskt så att Volvo-koncernen har ju tagit ett beslut att man ska ha en viss flexibilitet i sin anställda och konsulter. Och jag själv började också som konsult i 2,5 år. Först innan jag blev anställd på Volvo. Så det är många gånger vägen in på Volvo idag. Det där med social kompetens, det är ju ganska uttjatat begrepp. Utan jag vill gå tillbaka till det här med potential igen. Det finns ett ganska nytt begrepp som heter VUCA. Det kan vi slå upp och prata om mycket om. Men det handlar väldigt mycket om det här med egna drivkrafter och viljan av att lära sig något nytt. Att ge mycket av sig själv. Inte bara ställa krav på företaget utan man också kan bidra själv. Alltså, det vill vi gärna se. Vad kan jag bidra med till Volvo i form av min person, min kompetens? Och vad kan Volvo ge mig när det gäller utveckling i min karriär? Så det, är liksom, det ska vara både ge och ta. Den typen av person letar vi efter mycket. Det är svårt att sätta en stämpel, en label på vad man inte vill ha. Men det är väl å andra sidan folk som kräver mycket och inte ger något tillbaka. Alltså att man har en felaktig syn på vad en arbetsgivare kan ge. För oss är det viktigt med drivna personer. Vi vill ha personer som driver sin egen utveckling. Och sen hjälper Volvo-koncernen såklart till med att utveckla och ge möjligheter. Men det är väl mest de som sitter still och inte vill röra på sig och inte vill utvecklas. Och sen är det här med samarbete enormt viktigt. Det är väldigt få tjänster du har idag där du sitter isolerad och inte jobbar med andra människor. Vi har sådana också. Vi har en del IT, väldigt specialiserade IT-personer som kanske inte samarbetar så mycket. Men de allra flesta även inom den genren idag måste leda eller vara del i projekt. Och ofta är de globala med andra kulturer. Så även där krävs det ganska mycket i form av personlighet. Jag lyssnade på en av våra högsta chefer i Volvo-koncernen för några veckor sedan. Och det jag tog med mig, han heter Mikael Bratt och är då EVP på GTO som är vårt produktionsbolag där vi producerar våra lastbilar. Och han sa någonting som jag tyckte var väldigt bra. Gör ett gott jobb där du är idag. Alltså prestera bra där du är idag. Och ta alla möjligheter som ges. Även om du är osäker på vad den möjligheten eller den öppningen jobbmässigt kommer leda till. Så våga och ta de möjligheterna som faktiskt kommer. Så det vill jag faktiskt leverera tillbaka. Även om det inte är mina egna ord. Gör ett bra jobb där du är och ta möjligheterna när de kommer. Om man nu har kommit så långt i sin utbildning att man är klar och inte har möjlighet att söka kanske ett exjobb på Volvo eller sådär, så är det faktiskt att ta kontakt med de underleverantörer, de bemanningsföretag som vi jobbar med och försök komma in på till exempel ett sommarjobb. Vi har ju Volvo Business Services till exempel. Där sitter alla våra ekonomer, där sitter redovisning, business control, controllers, där sitter det många. Och där kommer man in där och visar framfötterna och just gör ett bra jobb på det sommarjobbet eller vikariatet, då har man väldigt goda förutsättningar att få förlängt och få fortsättning. Och oftast en anställning på Volvo. Så det är min rekommendation. Sen såklart att alltid bevaka vår hemsida. Ha koll på LinkedIn. Titta på Arbetsförmedlingen, AMS.se eller Arbetsförmedlingen.se. Det är det som jag rekommenderar.